Alltså först och främst så var det inte jag som sökte, utan det var de som kom i kontakt med mig först. Så de kom i kontakt med mig via Instagram. De hade skrivit till mig, jag tror nog att det var två gånger. Första gången tänkte jag väl, vad är det här? Det är inget seriöst sådär. Sen andra gången tänkte jag lite extra på det. Jag var liksom sådär, det är ett bra koncept ändå. Det handlar om att gå och finna kärleken. Det verkar vara intressant liksom. Varför inte testa det liksom? Så jag tackade ja. Vi hade intervju över telefonen så här. Okej, men de tyckte om mig helt enkelt. Och sen så fick jag vidare i själva processen då. Sen var det så att jag kom med. Jag tror att jag var en av de sista grabbarna typ som också var med liksom. Alltså det var ju mina planer när jag väl kom dit liksom. Jag bara, men nu är vi ändå redan här, så låt oss verkligen försöka finna kärleken liksom. Jag blev kär, det skulle jag säga. Alltså att vinna känslan, det var ganska så obeskrivligt faktiskt, för att det var så mycket känslor inblandade i det här huset, du vet. Miria som där inne var ganska så upp och ner. Jag gav faktiskt allt upp och det kändes ändå som att jag hade på känn hela tiden att det kunde komma in och som verkligen ta mig med storm. Och sen när jag väl bara kan få visa vem jag är och om den personen bara tycker om mig för den jag är, så lovar jag att man kan vinna allting liksom. Det kändes skitbra, det var häftigt som fan liksom. Alltså för mig var det mäktigt liksom att första programmet du någonsin är med i någonting sånt där, blir du som en vinnare liksom. Det kändes bra, det kändes väl förtjänt också. Jag menar, om inte jag vann, vem skulle vinna? Det kändes inte som att jag alltid var igång och alltid aktiv liksom. Fick alla andra att må bra och sånt också. Så jag tror inte att folk tog åt sig allt för mycket när jag vann. Jag och Sara har inte så mycket kontakt idag just nu. Vi har faktiskt inte det. Däremot så har vi alla en Instagram-grupp där alla deltagare är. Så där snackar ju alla också. Sen om man vill, pitcha specifikt till någon, så gör man det också. Annars, jag har relation med några av tjejerna, men det är inte så att vi pratar varje dag, utan det blir lite då liksom. Annars, de jag har mest relation med skulle nog vara grabbarna. Inte alla grabbar heller, utan så Angel och Elias. Mest i alla fall. Och campus kanske. Eller som man pratar mest med om dagarna liksom. Jag och Sara gick skilda vägar helt enkelt. Jag vet inte, men om jag har rätt. Utan kanske har någon pojkvän eller någonting så. Men jag vet inte heller. Men vi gick skilda vägar kanske efter någon månad eller någonting. En, två månader efter att man hade kommit tillbaka till Sverige. Men jag var intresserad. Hon var också intresserad. Vad ska egentligen stoppa oss? Jag menar, vi är tillbaka nu. Det enda som skulle kunna stoppa oss, det var kanske att jag bodde en liten bit ifrån. Men sånt ska ju gå och lösa ändå, tänker jag. Men jag tror bara att när man kom tillbaka till Sverige så typ... Alltså när man kom tillbaka till verkligheten igen, du vet. Så typ bara... Ja, men man bara insåg massa saker liksom. Är det här verkligen rätt eller är det inte rätt liksom? Förstår du? Sen, alltså det känns ju bra. Det kändes ju bra med allting. Allting man sa, jag sa det till henne också, allting jag sagt, att det har varit äkta liksom. Men det också kanske varit vid den stunden där just då liksom. Sen när man kommer hem och får en klar syn över allt, då kanske man tänker annorlunda, tänker jag. Jag vet inte, det är ju lite konstigt sådär, men det är inte dåligt mellan oss. Jag tycker att vi avslutar det bra liksom. Jag skulle säkert kunna ringa henne och bara hälsa om jag vill, men det är ingenting som sker, så jag tror inte att det är riktigt dåligt mellan oss nu. Alltså jag och Mayima har ingen kontakt alls och jag känner bara sådär att alltså, jag känner att vi behöver inte, alltså i slutändan är det ju ett spel. Jag menar, alla vi var där av samma anledning, sen om det kändes bara som att hon höll mig tillbaka ganska så mycket. Och jag var villig att låta mig själv gå igenom det bara för att det skulle ändå bli bättre liksom. Att vi på något sätt skulle komma vidare på något sätt, men jag vet inte, jag känner inget speciellt för Mayima faktiskt. Jag har ingenting emot henne heller, men det är inget. Jag känner bara, jag behöver inte ens prata med henne liksom. Hon valde att inte prata med mig den dagen då hon skulle ut hela dagen. Hon valde att inte säga något till mig. Så hon hade gjort sina val liksom. Så för mig, jag måste inte heller liksom prata med henne. Ja, definitivt. Jag ångrar ingenting. Det var ett val hela tiden. Jag ville stanna själv. Alltså det var ju framförallt för min fördel också, för jag vet ju redan ändå hur pass dåligt det går där hemma. Om jag verkligen bara får, alltså en möjlighet, jag kommer ta det.
det kändes ändå som att jag och Sara, vi hann klicka rätt så snabbt liksom. Jag menar bara resan dit, vi hann lära känna varandra hur mycket som helst. Vi spenderar en hel dag tillsammans, vi sover med varandra. Resan tillbaka, vi spenderar tillsammans. Så vi hann ändå komma varandra ganska så nära, ganska så fort. Och jag kände bara liksom, ja, men jag bara gett och gett i min nuvarande relation. Jag har inte fått någonting tillbaka. I alla fall inte kärlek, vilket vi är ute efter där. Så jag tänkte bara, men jag kommer inte kunna hålla på så här. I sådana fall åker jag bara hem, för jag kommer ändå hit för att försöka testa om det går att hitta kärlek under en månadsperiod. Så jag undrar faktiskt ingenting. Alltså jag gjorde allting för jag ville göra det. Jag hade räknat ut med att hon kommer inte vilja ha tillbaka mig. Så då kommer det innebära att det här hennes seriösa kommer att ta slut. Alltså självklart är det på riktigt, men för mig var det inte på riktigt. För mig var alltså det var ju uppgjort, jag skulle göra det någon gång förr eller senare. De är på riktigt, men jag tror väldigt mycket att det handlar om mentalitet bara innan man går in dit. Jag tror jag var någon av de enda personerna innan jag gick in dit. Jag kunde vara den där, jag väntar på honom kanske i en halvskimma. Utanför hans rum. Folk mest, varför väntar du här? Just alltså, lyssna, jag förbereder mig mentalt för vad han än kan komma och säga till mig. Jag ska vara redo, jag ska veta vad jag ska svara liksom. Det är på riktigt, jag tror att det är på riktigt. Eller jag hoppas att det är på riktigt, annars är det tråkigt. Men, jo, det är på riktigt, det är ganska, det är svårt. Du måste ändå vara liksom. Jag vet inte, jag hade bara en teknik som jag typ använde. Men jag ska vara lugn, jag ska inte låta någonting stressa mig. Inte ens om han kanske höjer röst, jag ska ändå hålla samma känsla i kroppen hela tiden liksom. Men jag tror nog att det är på riktigt, jag tror också att det funkar för att Den visar ju rätt på vissa saker. Jag hade ändå tur att jag gjorde det ganska så sent, för jag har sett hur exakt alla har reagerat innan och efter att de har kommit ut där. Så för mig det var typ okej, men jag måste ställa om. Jag kan inte gå in med samma typ av inställning kanske. För innan folk skulle göra det, alla var livrädda redan. Och du vet, alla hade skrämt upp dem under hela dagen. Men det jag skulle göra, jag måste älska mig bara själv. Jag vill snacka med någon, jag vill bara göra det här. Så efter det här kan vi prata liksom. Så jag tror väldigt mycket att det handlar om mindset, alltså hur man tänker bara. Jag tror bara att om du tänker att du är orolig, den kommer visa all din oro där också. Nej, alltså för min del, produktionen älskade mig alltså. Så för min del, jag hade inga problem med någon i produktionen. Alltså, alla älskar mig, även de som inte älskar mig, de kommer älska mig förr eller senare. Så, nej, jag hade inga problem med någon i produktionen. För mig, det var så här. De var professionella, när det var jobb, det var jobb. Men när vi stängde av kamerorna, vi skojade. Jag skojade med dem så som jag skojade med alla andra i huset liksom. Kanske hitta på lite aktiviteter, lite lekar och vad sånt. Produktionen mot mig i alla fall, jag tycker de var helt fantastiska. Alltså, jag tror det finns väl något som jag klickar lite mindre med, men det skulle nog vara de deltagarna som kom in senare. Annars, alla vi från start som var med varandra, jag klickade med alla dem direkt. Och i början var det ju lite svårt, men jag har väldigt lätt att komma in i grupper ändå. Eller jag är egen på ett sätt och sen det blir, om man accepterar det sättet jag är på, då blir det ganska så enkelt för mig också ändå att ta för mig. Men de jag inte klickade så bra med, det kanske var Emil och typ Emil och kanske Erik tror jag, men Emil mest. Erik jag brukar prata med. Men de åkte ju ut också. Annars vet jag inte. Annars klickar jag rätt så bra med alla andra. Det var ingenting sånt. Alltså idag jobbar jag lite smått där. Jag jobbar lite lager och så. Jag jobbar som modell också. När det blir någonting gör man ju det också. Annars jag har väntat till denna dag nu när de har släppt det här. Så att man ändå kan. Men så att folk vet vem som är vinnaren. Så att om man är intresserad av att kanske göra någonting. Nu kan man äntligen börja höra av sig och så. Kanske lite samarbeten och så. Men annars inte alls så mycket. Jag är redo. Vill göra mer liksom. Nej, jag träffar faktiskt ingen idag då jag tänker. Alltså man vet ju att vad livet tar och ger oss heller. Så jag vill inte heller hasta allt för mycket. Tänk om det kommer någon möjlighet för mig. Och jag kanske har chef. Kanske inte tycker om att jag ska göra det. Då vill jag inte. Jag vill inte sätta mig själv i den sits. Just ännu liksom. Så jag tänker jag ska bara fokusera på mig själv. Men ändå försöka jobba och bygga på mig själv. Nu har jag ändå gjort någonting lite positivt så vi kan lika gärna fortsätta i den riktningen. Så jag tänker bara att jag ska fokusera på mig själv också. Om det kommer något, det kommer något. Som sagt, jag är inte svår att haffa sådär.
intresserad av det. Så går det enkelt. Snart då kommer man, jag kommer inte hålla tillbaka.